Ni ska vara hjärtligt välkomna tillbaka till Flashad av Habba. Och jag tänkte fortsätta flasha med den här Acid Factory. Fabriken. Där de har haft ett litet missöde. Läckt ut lite syra. Vi är på level 18 av 24. Nästan i mål, skulle man kunna säga. Vi får se hur långt vi når idag. Det blir svårare och svårare. Om ni minns från sist så var det action direkt, så jag trycker och springer. Där kommer en jäkla robot direkt här efter mig. Jag hoppas jag kommer... Wow! Vad säger det? Ska jag tillbaka sen igen? Eller varför kom den? Jag är det. Shit, vad ska jag... But why? Vad ska jag göra nu då? Jaha. Ska jag locka honom hit? Oh, vad de piskar mig. Hallå? Jaha. Jaja, okej. Okay. Sen ska jag bara råka över här. Aj! Vad jag lovar? Ah, nej, kolla! Det är en mördarrobot och så blir jag skrämd av en piskande tentakel. Det är skamligt! Kom då, jag kom då, jag kom då. Ja, vi springer rakt över. Yes! Vad jäkla, kom då. Kom, ska jag skjuta här. Aj! Nej, kom. Och du då? Ja. Och du då? Ja, jag når honom då. Sluta terrorisera mig. Jag är ledsen. Sista batteriet. Är det också? Ja då. Hej hej. Kommer det någon robot nu i full fart här? Nej. Det är lugnt. Han kan mata upp där. Där kommer jag inte över, så jag måste ta mig hit. Ska jag locka honom hit så kan han inte störa mig. Inte speciellt i alla fall. Ja då. Nu kan han. Är det det som är taktiken på denna banan? Det verkar så. La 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 la. No no no. Jo. Okej då. Kommer jag upp här? Här kommer jag inte upp. Hej! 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 Är det ingen mening med att springa ut där då? Jo, jag kan använda den plattformen för att hoppa över honom. Hopp! Tackar! Kommer han upp här? Jag hoppas inte det. För då är jag kört. Nej, tack. Jag måste hämta pistol. Så jag kan skjuta mina robotkompisar. Hej, vad här. Hej, kompis. Jag samlar lite poäng här va. Så man kommer in på highscoren. Så ska de ta oss. Shit, nu är det någon chef av något slag. Oh shit, vad vill du med mitt liv? Locka honom hit och så bara hoppa över. Oh shit, upp här. Kom, det sprutar syra ur hans panna, vad äckligt. Där borde jag kunna hoppa över. Jag har inte varit med medarbetare och kompisar nu på länge alltså. Jag måste bara vara beredd till tunnan så den är på väg igen. Så. Upp! För nu kommer han. Oh shit. Kan jag skjuta honom här över? Nej. Måste. Upp! Ja okej, där kunde jag hoppa. Jag var rädd att... Nej, jag var bara rädd. Jag var inte rädd för något speciellt. Ja, det var ju lätt ju. Skjuta ihjäl chefen bara så tar man sig till nästa bana. Jag får torka sig. Vad händer? Oh shit. Kan jag
Kan jag låsa honom någonstans i frågan nu? Där. Kan du stå stilla där? Nej, det kan du inte. Shit, pommes. Ja, oh, han springer på den också. Oh, shit! Nej, jag bryr mig inte om att ha ihjäl honom. Jag tror jag börjar närma mig problematiken när det brinner i syratankarna. Det är inte alls bra. Om jag får tro, tänk, alltså min kemi, om den är rätt stämmer liksom, tänker jag att det inte är bra när det brinner i syratankarna. Där är alltså en pistol. Ska jag ta mig... Ja, jag kan ta ut en där. Ska jag hämta den? Det är väl inte fel. Ska jag skjuta honom härifrån till och med? Nej, såklart inte. Då hoppar vi tillbaka. Honom kan jag ha ihjäl. Jag vet aldrig. Upps! Men jag vill ju dit. Men det här är ett batteri och det ska jag väl kunna ta. Hopp, nej! Kolla, klyderöven. Han var sitt. Just det, jag har jävla honom också. Så, tack. Jag vet inte, nej. Nu får vi springa över här. Nej, men kolla. Det är bara för en kant där. Ni vet att jag inte tycker om kanter. Det är känt sen innan. Hoppar över. Nej. Nej, det är tre där. Det är tre. Varför tror jag att jag kan hoppa över? Det kan jag inte där. Vad tusen ska jag då ta mig till? Jag får hämta pistolen först. Eller ska jag hämta pistolen från andra sidan såklart. Vad dum jag är. Här ska jag använda dem. Det är inte så svårt att fatta kanske egentligen, men... Ni vet, man snör in lite på det man gör och sen... Oh! Här hämtar vi pistolen. Helt onödan egentligen, jag kunde bara sprungit och... Eller ja, nej. Kan ju vara bra att ha ihjäl chefen där borta. Om det ens är möjligt, för tusan ska jag... Komma åt honom där. Här kunde jag för sig. Man kan använda dem till mycket, de pallarna eller lådorna. Här kunde jag gjort en väg till portalen ju. Vad händer? Kan jag hålla emot här? Nej, shit, om jag tar fart här. Men jag lurar honom dit. Om jag hoppar upp dit, är det kommer han ju. Men jag kanske får sån pass fart så att... Nej, jag hoppar rakt på honom där. Om jag bara skiter i pistolen istället så gör vi så här. Han är för smart, chefen alltså. Hopp. Så, nu har jag öppnat den. Så tar vi oss över. Mister. Äcklig zombie. Ta honom när han möter mig istället. Får jag mer fart från honom liksom. Varför har man en fabrik som tillverkar grönt? Grön. Vad heter det? Syra. Det kan inte vara nyttigt till någonting. Är det det som är slimet hos alla småbarn? Kolla, nu kommer jag springa till mig direkt. Jag får vara snabb här. Han är intelligent, vet ni. Vilken bana är vi då? 23, näst sista. Är han någon... Något som jag inte vet om, eller? Upp! Är han fullt med tentaklar? Shit. Upp! Aj, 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 aj. Dö. Upp! Har jag lite syre? Nej, detta var inte så svårt ju. Jag kan till och med... Kom då. Nej! Nej! Detta var inte så svårt ju. Alltså, jag ska inte jinxa. Detta var inte så svårt ju. Det var tydligen. Nu
om jag klyvar till det så jäkligt så. Här nu har jag lockat. Jag på fel håll. Oops. Nej, pistolen! Så, nu klyvar jag till här. Eller ska jag fixa lite på vägen? Nej, kolla, han piskar inte direkt. Ta oss vidare istället. Har ni tyckt... Oh shit, där kommer chefen i full karriär. Vad ska jag göra ens? Jag är helt handlingsförlamad. Sista banan. Fulla liv. Helt enligt regelboken. Kan jag hoppa igenom här ens? Nej. Nej! Kolla, han tar mig direkt. What? Nej, jag kommer inte förbi där. Eller är det någon? Nej. Jo, där kanske jag kan lura honom på det hörnet. Om han kommer runt det hörnet så hoppar jag och sticker som tusan. Så, ja, kolla. Wow! Hackerman. Oh, han är mig i hälarna. Hoppas jag inte fastnar här på hörnet. Nej, det gjorde jag. Aj! Du kan inte ta mig. Din... syrasprutande jävel. Aj! Jag måste ta kurvorna. Jag får köra någon slags kombination av Tokyo Drift och Harry i syrafabriken. Nu har jag väl ett försprång här. Problemet är att jag fastnar på hörnorna där om jag tar dem för snävt. Men nu har jag väl ett försprång, va? Shit, pommes frites! Ja, där kommer han inte åt mig. Urk! Vad du är äcklig. Då har jag en blubb där också. Kom då, lille blubben. Han kommer inte ner här. Nej. Yes! Kan jag hoppa över här nu? Annars kommer han att ta mig. Jag ska tillbaka också. Ja, det är i och för sig inte så svårt där kanske. Jag får ställa mig på plattformen och blasta honom. Kan jag skjuta den där? Ja, det kan jag. Tack. Om den vill dö. Hur många poäng får jag för den? 300 var fattigt. Upps, där följde jag lite för långt. Nej. Kom då. Kom för chefen. Är du rädd för? Upps, jag är rädd för dig. Ska jag vara. Där då. Så, 1000 poäng, tack. Nu får jag springa snabbt. Om jag ska klara detta. Shit, man måste göra det snabbt också som tusan. Klarar jag det ens? Mitt sista liv. Men jag klarar den på första försöket. Sista gången. Tack! Tack för att ni tittat på den här lilla... Kolla, congratulations! Jag springer från... Jäklar vad det sprängs där bak. Det blir inga nådiga utsläpp. Toxic chem. Inget mysigt ställe det. Ja, släng en tumme om ni tyckte det var bra. Och prenumerera om ni inte redan gör det. Så ses vi snart igen i någon helt annan video. Ha det gott nu. Hej hej.